Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Kaffe när det smakar som bäst. 3:30 på natten. Jag tänkte så här att jag får slänga ihop en video där jag berättar lite om mina mål för 2024, den som är intresserad av det. Sitter här nu, det har precis blivit 3 januari 2024. Så det är dags för en sån här video, tänkte jag samla ihop det hela. Så att vi kör på. Vad gäller aktier så jag har ju tidigare videos redogjort för att jag har 6 olika portföljer. Jag har ingen tanke på att egentligen förändra det, utan jag har ju 6 olika portföljer för att på det sättet kunna använda mig av olika strategier i mitt aktieplacerande. Helt enkelt för att jag tycker att det är kul och intressant att använda olika strategier. Och då delar jag av det så att det är strikt egna portföljer för det. Det blir helt enkelt enklast så. Och det är en del av min riskspridning att göra på det här sättet, att ha olika portföljer. Så att det tänker jag fortsätta med, eventuellt beroende på hur kapitalet totalt sett utvecklar sig. Om jag har råd helt enkelt att sätta av lite pengar och möjligtvis starta en sjunde portfölj. Jag får se. Jag får också fundera lite på vad det i så fall ska vara för typ av portfölj, alltså vilken strategi och inriktning och sådär. Jag har ju tidigare nämnt att eventuellt starta en utdelningsportfölj någon gång i framtiden. Jag har nämligen fått många frågor om det. Så att en sån skulle det kunna till exempel bli. Men det kommer inte handla om någon stor portfölj, utan det är mer för att det är lite kul helt enkelt att ha lite olika portföljer. Så, men då måste det finnas lite överskott att använda, annars så blir det ingenting av det. Och på tal om överskott så är det ju såklart ett mål jag har, att pengarna som jag startade året med, 1,4 miljoner vill jag ska finnas kvar när året är slut och helst också ha utökats så att det blir mer värt. Kruxet jag har är ju att jag sedan 2,5 år tillbaka lever mitt FIRE-liv, eller vad vi ska kalla det. Det vill säga att jag lever av den avkastning som jag lyckas generera av mina aktieplaceringar. Och så har jag tänkt att det ska fortsätta även 2024, som jag nämnde här i en annan video häromdagen. Så att jag tar ju ut rätt mycket pengar och utgiftsnivån för i år kommer ligga på ungefär samma nivå som 2023. Det vill säga typ runt 50 000 i månaden för min del då. Och det är klart, 50 000 i månaden, det är 600 000 på ett år. Så att då måste jag ju så att säga öka värdet på portföljen från 1,4 miljoner till 2 miljoner för att ha råd att ta ut 600 000. Och ha 1,4 miljoner kvar. Men det är alltså själva grundmålet kan man säga. Men steg två är ju då att försöka, trots att jag ska ta ut en massa pengar, också utöka själva kapitalet i sig självt. Så att jag har inga speciella siffermål på det sättet. Men lämpligt till exempel skulle ju vara att utöka det med 1 miljon och så kunna ta ut 600 000 till exempel. Då skulle jag utöka kapitalet med 400 000 och 1,8 miljoner när året är slut, till exempel. Det skulle ju vara ett steg i rätt riktning. Jag har inte så himla fokuserat på att öka kapitalet så mycket som möjligt. Jag har ju varit det tidigare, i hela mitt liv faktiskt. Men jag ändrade ju det under 2023. Jag har ju berättat om det i andra videos också, så jag bara nämner lite kortfattat att jag är inte ute efter att så att säga få kapitalet att växa till ett så stort belopp som möjligt längre. Utan nu är istället fokus på att kunna fortsätta leva mitt FIRE-liv. Så att jag kan fortsätta
ha det upplägget i mitt liv som jag vill ha. Det vill säga vara arbetsfri, det vill säga inte behöva jobba någonstans. Och dessutom då kunna fortsätta att ägna tid åt YouTube och göra många videos. Så att belopp i sig har jag alltså inte som riktmärke längre, utan det är snarare liksom att dra in tillräckligt mycket så att jag kan fortsätta leva det här livet. Det är liksom målet. Men för att jag ska känna mig mer trygg så är det klart att det är bättre att jag också lyckas öka beloppet. För då ökar ju mina chanser till kommande år att kunna fortsätta leva det här livet. Och på tal om kommande år så ser jag framför mig, inte då i år 2024 men 2025 och därefter, så ser jag framför mig att mina utgifter kommer att minska successivt. Vilket klart kommer öka chanserna att kunna fortsätta leva det här livet. Men det handlar liksom ändå om ganska höga utgiftsnivåer i alla fall. Så att det blir bättre såklart om utgifterna sjunker. Men nästa år till exempel 2025 så bedömer jag att kanske runt 10 000 i månaden mindre i utgifter. Och det är ju mycket pengar så. Men från 50 000 till 40 000, det är fortfarande så att det ska dras in en hel del pengar. Så att, ja, vi får se hur det går helt enkelt. Men en faktor som då kan spela roll här, och som jag var inne på när jag pratade om att kunna fortsätta leva mitt FIRE-liv, det är ju själva YouTube-kanalerna som jag har. En av kanalerna, nämligen denna, som är överlägset störst bland mina kanaler, drar ju in lite pengar. Så att, och just nu, så här i slutet på 2023 och fram till årsskiftet här 2024, så ligger intäkterna på typ 10 000 i månaden efter alla skatter och sådär. Men det är ju ingenting som man kan räkna med blir precis likadant hela tiden, utan jag ser det mer som en bonus i tillvaron. Men det är klart att kan de här intäkterna öka ett år framåt i tiden, säger vi, när vi går in i 2025, om de här 10 skulle vara 15 eller 20 000 istället, samtidigt som mina privata utgifter sjunker med 10 000. Det är klart att då blir det ju liksom två bra saker som händer samtidigt. Intäkterna ökar och utgifterna minskar. Så att framtiden ser väl ändå hyfsat ljus ut, tycker jag. Jag ska bara klara mig fram till framtiden. Det är egentligen det handlar om. Och då är 2024 första steget. Skulle jag inte alls lyckas med det, skulle värdet på mina portföljer sjunka drastiskt, så kommer jag ju bli tvungen givetvis att skaffa mig en annan inkomst. Så att, och det är ju olyckligt, för att det vill jag ju inte. Och min levnadsregel är ju att jag gör det som jag vill. Jag tycker att det är en bra regel att ha. Så jag struntar jag i allting som jag inte vill. Det är ganska enkelt. Så att, så lever jag nu. Och det är ju gärna så jag vill fortsätta leva också. Så där har vi väl ungefär sammanfattat. På ett enkelt sätt, tror jag. Vad gäller YouTube-kanalerna så... jag har tre kanaler nu, kan man säga. Jag har egentligen fler än tre aktiva. Jag har ju denna då, aktieanalytiken. Sen har jag en som heter Välgörenhetskapitalisten, som ni kanske känner till. Men det är ingen riktig kanal riktigt på det sättet, för det är mer som en informationskanal där jag gör en video i månaden och uppdaterar om det projektet, det välgörenhetsprojektet som jag har och som jag då har en egen YouTube-kanal för. Så att det är liksom inte någon kanal riktigt på att jämföra med en vanlig kanal, om man säger så. Det är ju som sagt bara en video i månaden och det är korta videos och sådär. Så jag räknar liksom aldrig med att den kanalen ska
ge några pengar och sådär liksom. Man måste ju ha 1000 prenumeranter och 4000 visningstimmar på ett år, och jag är inte i närheten av någonting av det för den kanalen, och eftersom jag bara gör en video i månaden så kommer jag liksom inte upp i 4000 visningstimmar. Då måste jag ju ha drösa med prenumeranter eller tittare, men det är liksom inte det är så få videos på den kanalen ändå, 12 stycken om året, så det finns liksom inte. Det är inte det fokuset helt enkelt jag har, utan den kanalen har jag bara för att informera om mitt välgörenhetsprojekt. Däremot den andra kanalen som jag startade, eller den tredje då, som jag startade här i somras 2023, Aktuella reflektioner. Den visste jag inte riktigt hur det skulle bli med den. Så är det lite alltid, starta en kanal, vet inte riktigt hur det kommer liksom ta sig. Alltså, om jag själv tycker att det är kul att fortsätta göra videos i de ämnena liksom. Så att jag tänkte att det enklaste sättet för det är att testa. Och så får jag se hur det blir. Men nu har jag hållit på ett halvår och gjort ett rätt stort gäng videos. Jag vet inte hur många det är, 70-80 stycken eller någonting. Jag gör typ ett par, tre stycken i veckan. Och det har flyttat på bra. Tycker det är kul. Det är en kanal där jag helt enkelt luftar vad jag har i tankarna för stunden. Eller sånt som jag har tänkt på länge i mitt liv. Även erfarenheter delar jag med mig av från mitt liv. Som möjligen då kan vara till nytta för någon annan. Men det är helt enkelt en kanal där jag delar med mig av mina tankar. Mina reflektioner och sådär. Som en slags lite videodagbok nästan. Som en slags ja, att jag liksom ungefär som en dagbok där man skriver ner för att man ska komma ihåg det senare. Detta fungerar lite på samma sätt för mig själv då. Att jag gör videos om saker som jag tänker på. Så dokumenterar jag det i form av en video helt enkelt. Och det är ju fritt för alla att titta på dem, såklart. Men då får jag lite det ur mig, så att säga. Känns som att då behöver jag inte tänka så mycket mer på det. Då har jag liksom tänkt färdigt och gjort en video om det ungefär. Inte riktigt kanske, men någonting åt det hållet. Och därför är det ämnen som är väldigt skiftande från varandra på den kanalen. Men så den kanalen tänker jag fortsätta med. Och nu i talandets stund här, jag kommer inte exakt ihåg när jag startade den, någon gång i somras var det, så ungefär ett halvår han har varit igång. Just nu så har den drygt 300 prenumeranter, visningstiden är uppe i nästan 1000 timmar bara på den senaste månaden. Så att om man behöver ha 4000 visningstimmar för att så att säga kunna tjäna pengar, och så 1000 prenumeranter då. Men visningstiden är ju definitivt väldigt hög just nu. Så det finns uppenbarligen ett intresse av att titta på videos som jag gör på den kanalen. Vilket är trevligt. Och med tiden så kanske den når 1000 prenumeranter också någon gång i framtiden. Och då kan jag möjligtvis dra in lite pengar även på den kanalen. Men än så länge så är det gratisarbete som gäller. Jag gör ju liksom inte någon stor grej av den kanalen så, utan den får helt enkelt ticka på. Jag gör mina videos där när jag tycker att det är kul, och så att den kanalen kommer i alla fall att fortsätta med att göra videos på. Det känner jag nu efter ett halvår att det här flyter på bra. Jag kommer på nya ämnen hela tiden. Jag kommer till och med på fler ämnen än vad jag hinner göra videos om. Så att det känns kul. Så den kanalen kommer definitivt fortsätta. Sen har jag, för det här med YouTube-andet, det har liksom verkligen kommit in i mitt liv på riktigt här under 2023. Så att, och det tänker jag göra vad jag kan för att det ska kunna stanna kvar då. Därav att jag verkligen också vill leva mitt FIRE-liv, inte bara för att vara arbetsfri, utan för att kunna fortsätta göra många YouTube-videos då. Och eventuellt så kan det vara så att jag kan tänka mig starta ytterligare någon kanal på YouTube då. Det är inget direkt mål för 2024, men det skulle kunna hända. Det ligger liksom i bakhuvudet och bubblar lite där. Så får jag se om det blir så. Eventuellt gör jag någon kanal på engelska. Inte för att jag är särskilt bra på engelska.
Men mer som en liten kul grej att kunna se ifall jag kan nå ut till en mer internationell publik. Det tycker jag skulle vara lite kul att göra det helt enkelt. Att få lite tittare från, ja, spridda delar av världen. Inte för att det är något fel på svenska tittare på mina svenska kanaler. Det är inte det. Och nu har det till och med kommit lite norrmän och danskar och finländare också in på kanalen. Det är väldigt, väldigt trevligt på aktieanalytiken alltså. Och även på aktuella reflektioner för den delen. Så det är himla kul. Men just att kunna, det är inte så lätt för någon i Filippinerna att förstå svenska. Så att därav eventuellt att jag startar någon kanal på engelska också. Men det ligger fortfarande och bubblar lite grann. Se för jag kommer fram till i så fall hur upplägget på den kanalen ska vara. Jag vill gärna komma fram till någon typ av i alla fall grovt upplägg så att jag känner att jag har någon slags plan för kanalen. Det blir större liksom chans att kunna få den till att överleva så att säga. Att jag fortsätter och tycker det är kul. För att just att göra videos på engelska. Alltså jag har väl inte något direkt problem att prata på engelska så, men det är klart att eftersom det inte är lika naturligt som att prata på svenska så blir det blir ändå en liten extra ansträngning på något sätt. Som gör att det blir liksom ett steg till som man ska ta för att göra en sån video. Och när jag gör videos, för den som är intresserad av det förresten, jag gör videos helt och hållet på inspiration och glädje. Alltså jag gör det för att jag tycker det är kul. Och både kul rent generellt sett, men också att jag måste tycka att det är kul just i stunden. Alltså, det vill säga som just nu när jag sitter och spelar in den här videon, så måste jag så att säga känna för det. Jag måste känna för att spela in en video. Jag måste känna för att spela in en video om just det här ämnet som jag pratar om i just den här videon. Så därför planerar jag aldrig när jag ska spela in videos, utan det kommer helt och hållet på liksom när jag har den rätta känslan helt enkelt. Och den har jag rätt ofta. Så det är inget problem. Men det är också ett sätt för mig att hela tiden göra videos baserat på glädje och inte på tvång. För jag vet att så fort jag glider in på någon slags tvångsliknande inspelning, då blir det inte alls lika kul längre. Och jag vill inte hamna där. Utan jag vill uppmuntra mig själv till att, eller fortsätta göra det på ett sådant sätt att jag tycker att det är kul att göra videos. Oavsett vilket ämne det är jag pratar om alltså. För att då är det mycket större chans att jag kommer fortsätta göra dem, nämligen. Och det vill jag ju. Så att för mig så finns det liksom inget tvång. Jag har inget schema för när jag ska spela in filmer eller något sånt där. Utan jag gör det helt och hållet bara när jag känner för det. That's it. Så funkar det med mitt lilla YouTube-ande. Och jag tycker det var så roligt som jag har berättat om tidigare. Så att, och det enda som fattas är väl egentligen just nu att ha en engelskspråkig kanal då. Och det är väl egentligen bara frågan om jag ska prata om det utifrån ett aktie- och pengaperspektiv. Det finns ju mycket i mitt huvud som handlar om det, som ni har märkt. Så det är inte så svårt att prata om det, för jag har ju så mycket sådana tankar ändå. Alternativet är att göra en kanal mer liknande aktuella reflektioner. Åt det hållet, så att säga. Och jag har inte riktigt bestämt mig för vilket jag ska göra. Jag har testat båda varianterna redan. Och köra lite engelska videos och sådär. Men då fastnade jag inte för det. Det var ungefär ett år sedan jag gjorde det. Och jag tror inte riktigt, då hade jag inte riktigt samma, ja, vad ska jag säga, samma känsla för hela YouTube-grejen som jag har nu. Så jag tror att förutsättningarna för att jag ska trivas med att göra även en engelskspråkig kanal är större nu än vad det var för ett år sedan. Så att det handlar väl egentligen bara om att bestämma mig för vilken typ av kanal som jag egentligen vill göra då. Om jag nu ska starta en till alltså. Tiden finns liksom. Utan det är inte tiden som jag menar, jag har ju hur mycket tid som helst. Utan det är mer bara att jag ska känna för att göra videos liksom.
Samtidigt är det rätt trevligt också att göra på engelska, för det bryter av lite. Det blir liksom någonting annat. Det blir inte samma sak som att sitta och prata på svenska. Ordförrådet är inte lika stort och man får tänka lite mer än att bara sitta och babbla på. Så det är ändå en liten annan grej så. Jag får se om det blir någonting sånt eller inte. Men för 2024, här och nu i alla fall, så är mitt fokus att fortsätta göra kanalen Aktieanalytikern på samma sätt som jag gör nu. Göra många videos. Typ en om dagen eller något sånt. Alltså i stil med vad jag har gjort på senare tid, och fortsätta med livesändningar på måndagar och torsdagar, precis som jag har nu. Det finns ingen annan plan, utan jag fortsätter i samma stil. Och likadant på aktuella reflektioner, där kommer jag också att fortsätta så som jag håller på för närvarande på den kanalen. Så att, Så får vi se om det blir någon annan kanal också. Välgörenhetskapitalisten kommer jag naturligtvis fortsätta med också, men som sagt, jag ser det mer som en informations- och avstämningskanal, inte som en regelrätt YouTube-kanal på det sättet, i och med att en video i månaden, det är liksom inte så mycket att hurra för. Men för de som vill följa projektet så är det ju ändå av vikt liksom att göra den här videon och tala om hur det ligger till. Ja. Hade jag något annat då? Mål för 2024. Jag ska se för jag kan hitta på något bra sätt att vad heter det? Motionera på något sätt. Alltså regelbundet. Något sätt som är hållbart i längden. Det är ungefär som en YouTube-kanal. Det liksom gäller att hitta rätt nivå, rätt ämne och sådär. För att det ska vara hållbart i längden liksom. Jag skulle vilja hitta någonting som har inte riktigt hittat rätt där. Vad gäller att så att säga aktivera mig själv fysiskt. Jag får mina ryck lite då och då och gör lite saker, men jag skulle vilja göra någonting som är mer regelbundet på något sätt och som dessutom känns okej att fortsätta med under en längre tidsperiod. Så det är väl också någon slags mål jag har för 2024. Och hitta en bra tandläkare. Det är också ett mål jag har för 2024. För den som jag har är, ja, hade får jag säga, för att dit går jag inte mer. Så att nej, han har förstört mina tänder. Det är liksom inte så roligt. Så att en ny tandläkare, en bra tandläkare, är någonting som jag är lite på jakt efter. Så får vi se hur det lyckas med det. Det var lite två små saker i slutet som bröt av lite kring aktier och YouTubande och FireLive. Yes, så ligger det väl till med mina planer för 2024 i det stora hela. Har någon fråga så är du såklart välkommen som vanligt i kommentarsfältet. Eller på livesändningarna, såklart. Där finns ju verkligen, det är ju därför jag har de livesändningarna, för att just du ska kunna ställa frågor och få lite bättre svar än bara kortfattat i kommentarsfältet. Så att, välkommen dit, om du har tid och lust, såklart. Yes, det får bli slutet på den här videon. Ta en titt på den här videon, jag lägger upp den här med FIRE, så får du lite mer kött på benen om du inte redan har sett den. Med mina förutsättningar för att fortsätta leva av FIRE och sådär. Tack för nu och hoppas vi ses igen. Hej!